Hej, Elsa här från Elsas bokhylla. Det är dags för min årliga unhaul. Varje år går jag igenom mina bokhyllor och väljer bort böcker som jag inte vill ha kvar. Av olika anledningar. Jag har gjort samma sak i år. Jag brukar alltid göra det vid den här tiden, oktober, november. För att då har jag hunnit läsa en hel del, förhoppningsvis, av mina egna böcker på grund av min bokutmaning Damma av. Och då vet jag liksom hur jag ligger till. I år har jag tagit bort jättemycket. Jag har en hel del här, massa högar. Jag har inte ens räknat hur många de är, men det är ganska många böcker. Och de är borta av olika anledningar. Det var länge sedan som sagt jag gjorde en sån här stor rensning. Jag tänker att jag visar upp dem och sen så pratar jag om varför jag inte vill ha kvar dem. Jag vill börja med min deckarhylla. Jag vet, som ni vet har jag ju gjort slut med svenska deckare. Jag är inte så jättemycket deckar förut. Förut gillade jag det. Men nu har jag insett, speciellt i år, har jag insett att jag är mer mystery thriller fan. Jag gillar gärna när det är mer, men inte rådeckare, polisdetektiver och sånt där, utan mer när det är mysterium man ska lösa. Och det har jag insett verkligen i år och jag har rensat jättemycket i min deckarhylla. Som ni ser här står det deckare och det är bara den här hyllan. Förut hade jag 2 hyllor, så ni förstår, jag har tagit bort jättemycket deckare. Så vi börjar med dem och så får vi se. Jag har tagit bort hela min Cold Case-serie av Tina Fränstedt. Jag vet inte, det här är väl Skärseld har vi här. Väg 9 har vi här. Och sen så har jag 2 stycken pocket eller en pocket försvunnen. De här är jättebra. Jag gillar dem väldigt mycket. Jag ska säga det. Det här är inte böcker som jag inte gillar. Utan bara jag vill ha plats för nya böcker. Det är därför jag rensar mycket. Men där har vi den här serien och jag har 3 stycken i den. De vill jag få bort och få plats med nya böcker. Jag gillar de här jättemycket. Det är Cold Case liksom Cold Case och det är råa, vanliga, hederliga svenska deckare. Men de tar plats. Jag gillar inte deckare så mycket. Jag läser inte deckare så mycket, så de ska gå bort. Och sen en annan deckarserie som jag också inte vill ha kvar längre i bokhyllan, men som jag tycker är riktigt, riktigt bra. Det är Kristina Erikssons serie om Forsette, heter den väl. Nu ska vi se. Där har jag jättemånga av dem. Här ska vi se. Din vän Forsette är första boken. Och jag har allihopa, förutom den senaste. Så, titta så snygga de är. Och de ska också bort. Och de här gillar jag jättemycket. Också rådeckare, men den här är rå. Den är rå. Den är väldigt obehaglig. Spänningsromanen liksom så här väldigt. Men åt det deckarhållet. Jag gillar de här 2 serierna jättemycket. Don't get me wrong. Men jag stör mig lite på att jag har några i pocket och några i inbundna. Det ser inte bra ut i bokhyllan. Och så vill jag som sagt minska mina deckare. Andra deckare som jag kommer göra mig av med är Johan Theorins alla böcker. Förutom 2. Rörgast. Och det är lite samma sak. Jag älskar ju hans Ölands kvartett. Men jag har dem i olika format. Här har jag blodläge. Och här har jag nattfåk som är fantastisk. Och sen har jag som sagt rörgast i det här. Och de här 3 vill jag få bort. För jag ska spara skumtimmen. För den finns den har jag i... Får se här. Den har jag i pocket. Nej, fel bok. Den har jag i pocket. Och jag tänker att jag hellre vill ha dem i pocket. Och det här är första boken i serien. Men resten har jag dem så här. Det ser liksom inte bra ut. Den ena ser ut så här, då har vi 2 stycken inbundna. Det ser inte bra ut. Även om jag tycker om dem så vill jag hellre ha dem så att de ser bra ut i bokhyllan. Och sen så som sagt, det är deckare. Jag är lite sådär när det kommer till deckare.
Så då får den gå bort. Och sen är det ju också så att jag kommer ge bort de här böckerna. För jag vet jag har folk omkring mig som älskar de här böckerna. Och att få ge dem nu så här i juletid. Här har du ett paket med en mer eller mindre komplett serie som du kan bara sluka. Och få dem att läsa. Det känns mycket bättre än att jag har dem här hemma och tycker så. Så det är också en del av mig att jag vill ge andra möjlighet att läsa de här. Speciellt de som är omkring mig. Och en annan bok som jag också kommer inte ha, det är Blodmåne av Jo Nesbø. Och jag gillar den här jättemycket. Men det här är inte den första serien. Det här är första gången jag läser någonting av honom. Och en Harry Hole thriller. Jag har inte läst någonting mer av honom och jag har bara den här. Jag tycker att det är bara den jag har liksom. Och jag kanske läser någon mer av honom, kanske inte. Det beror på var suget ligger liksom. Så då behöver den inte ta plats menar jag. Och så vet jag att någon annan kommer gilla mycket mer. Nu ska vi se. Jag har en annan serie som också handlar väldigt mycket om att de inte ser likadana ut. Och det är den här serien. Örbyhus-serien där jag har de tre. Jag har ju de tre när de såg ut, de två första böckerna när de såg ut så här. Så snygga, jag tycker de är så snygga. Speciellt den här, för jag älskar blått. Och sen så kommer de här också riktigt snygga. Titta vad snygga den är. Men de ser ju liksom, man tror inte att de hör ihop. Och det stör jag mig lite på. Och så då får någon annan läsa dem. Jag gillar de här också väldigt mycket. Och jag gillar ju alla de här böckerna jag har pratat om, verkligen. Det här är ju böcker som har gett mig otroliga läsupplevelser. Men jag vill inte ha kvar dem helt enkelt. Nu ska vi se, har jag med några mer deckare? Jo, en deckare till faktiskt tror jag. Den här. Dennis Lehane, Nattens dåd. Jag har hört jättebra om den här. Min sambo gillar den jättemycket. Han gillar Lehane heter han väl. Ganska mycket. Men det är också så här. Jag kan lyssna på den istället för att ha den inbunden. För jag kommer inte pendla med den här boken. Och sen tycker inte jag att den är snygg. Här är den snygg, men vad är det här? Nej, men jag tror att jag hellre lyssnar på den här. För jag är fortfarande nyfiken på honom som författare. Och jag har läst med Stutter Island-boken som han har skrivit. Och den tyckte jag väldigt, väldigt mycket om. Så jag har inte gett upp honom, men den bara ligger här och inte... Det känns så... Ta bort den. En annan deckare som jag har inte läst den. Min sambo har läst den och tycker att den är jättebra. Men jag känner inte att den har legat i min bokhylla i snart 10 år. Jag har inte läst den. Jag har aldrig haft sug för att läsa den. Den bara ligger där. Varför ska den göra det? Någon annan kan få läsa den. Och det är Björn, dansen av Roslund och Thunberg. Ja, men det här om jag ska vara ärlig, det här känns så typiskt grabbig deckare. Jag vet inte. Så här gubbig och grabbig deckare. Man bara, ja. Lite så känns den. Men vad vet jag? Jag har inte läst den. Så jag ska inte säga någonting. Jag vet att min sambo har läst den och tycker om den. För mig säger det allt. För jag känner honom så väl. Så jag vet vad han har för smak. Vilket jag också vet att jag kommer till. Ibland är det så. Där har vi en hel del deckare som då ska få nya hem. Några ska till second hand. Och de flesta ska till kompisar som jag vet gillar. Mest bekantskaper som jag vet uppskattar de här böckerna. Så 2-3 stycken liksom julklappspaket kommer det bli som jag kan bara ge bort. Och sen har vi ett par facklitterära böcker. 2 stycken facklitterära böcker har vi. Så vi tar dem. En som jag precis nyligen har läst. Jag lyssnade på den, tyckte den var väldigt, väldigt intressant och bra. Samtidigt som den inte gav mig så mycket. Jag pratar om Not That Kind of Girl. En ung kvinna berättar vad hon har lärt sig av livet. Lena Dunham. Det är hon som ligger bakom tv-serien Girls. Jag har inte sett Girls. Men jag tycker att det här... Jag var så nyfiken på henne. För att... bara roligt. Jag vill bara få en inblick i en annan persons liv. Och jag läste den och jag tyckte att den var
Den var helt okej. Men jag fick inga aha-upplevelser. Hon och jag är så olika. De valen hon gör både i livet och allt annat. Vi är så olika. Så jag kände inte att jag lärde mig inte någonting av henne. Det låter väldigt hårt att säga, men det är bara för att vi är olika. Jag behöver någon annan liksom. Och då behöver inte den vara kvar här hos mig. En annan bok som jag också haft i över 10 år tids. Och jag kommer inte läsa den här boken. Och det är den här. En liten bok av ondska. Och det är av Anne Heberlein. Uttalar hon det så? Heberlein. Jag vill inte ha en bok av henne här i mina bokhyllor. Så kan jag säga. Så. Och sen så har vi en hel del skönlitteratur. 2 stycken böcker som jag försökte att läsa, men jag har DNFat dem. Och då tänker jag, då ska de inte vara i mina bokhyllor längre för att de stressar mig att de är olästa. Och då kommer jag vilja läsa dem någon gång. Och nu har jag testat, de är ingenting för mig, så de åker. En av dem är Our Tragic Universe av Scarlett Thomas. Jag har haft den här i evigheter. Jag försökte. Jag vet inte, de här två, när jag började de här 2 böckerna som jag ska prata om nu. När jag började med dem, då kände jag att jag höll på att hamna i läsvacka. Och jag skyller lite grann på dem att jag är i en läsvacka, om jag ska vara riktigt ärlig. För jag drogs inte in, jag blev orolig, jag vet inte. Så jag vet inte riktigt vad den här handlar om fortfarande. Jag försökte fatta, jag läste och jag förstod inte. Så den här DNFade jag. Då tänker jag, den behöver inte vara kvar. Den behöver inte vara i min bokutmaning. Den behöver inte stressa mig. Jag har 1000 andra böcker som jag hellre vill läsa. Som gärna får stressa mig mer än vad den här får. Samma sak gäller den här boken. Labyrinten av Kate Moss. Det här är till och med en första bok i en trilogi. Jag har inte de andra böckerna. Jag vet inte om jag försökte med här också. Det här är typ Dan Brown. Du vet den här när Dan Brown kom ut med Da Vinci-koden. Och alla andra började göra samma sak mer eller mindre. Och här har vi en liknande, fast en kvinnlig huvudkaraktär. Jag försökte, men jag är inte sugen på sådana böcker. Och jag kommer inte bli det på länge faktiskt. Och den här är första boken i en serie, så jag har inte de andra böckerna. Så nej, jag försökte, nu behöver den inte vara kvar. Sen har vi fantasy. Som jag köpte jag dem i år? Var det årets bokrea eller var det förra årets bokrea? Anyhow, det här är också sån här sak. Jag gillar dem helt okej, men jag har dem i 2 olika, det är en serie och jag har en på svenska och en på engelska, en inbund och en pocket. Det går ju inte, ni hör ju, jag kan inte ha kvar dem i bokhyllan. Jag pratar om den här. Den första boken är Fandom av Anna Day. Och det här är ganska bra. De är väldigt bra. Det handlar om en tjej som typ hamnar i sin favoritbok, in i hennes favoritbokvärlden där och ska försöka överleva. Och här har vi 2:an, The Fandom Rising. Och som sagt, det här är en pocket på engelska. Och här har vi inbunden på svenska. Jag har läst dem, bägge 2. Jag tycker att de är väldigt bra, helt okej läsning. Men jag kan inte ha dem kvar så här. Och 2, så bra var det inte att jag vill ha kvar dem. För min fantasyhylla är verkligen helig för mig. Jag älskar min fantasyhylla och den börjar bli full. Jag är liksom här nere nu. Jag har typ max 1 eller 2 böcker till som jag får plats med i min fantasyhylla för att om jag inte ska börja på en ny helt, och då blir det konstigt. Ja, ni fattar, ni hör. Så därför är jag väldigt, väldigt mån om vilka böcker som finns där. Så ni vet, ja. Sen har vi en bok som jag läste i år och som också blev så här, ja, nej, tyvärr. Den var helt okej-ish, men du behöver inte vara kvar och ta plats. Vishnis död av Manil Suri. Vi befinner oss i Indien och det är lite magisk realism och det är, jag försökte läsa den, eller jag läste ut den, jag försökte, det var svårt att ta mig igenom den, jag gjorde det, men nej tack, blev det lite så. Så då behöver den inte vara kvar. Sen har vi en bok som jag också har försökt. Jag försökte och försökte. Jag ville inte ge upp den för jag ville gilla den. För jag har hört så bra om den. Och jag försökte. Men jag tror inte, jag har inte haft sug för den alls sen jag pausade den. Så nu måste jag erkänna att det blir en DNF och den får flytta. Jag pratar om The English Patient av Michael Ondaatje. Och
vet ju att han är så himla omtyckt, den här filmen är så omtyckt och boken. Men jag kommer inte in i den. Jag gör inte det. Jag försökte, jag kom ganska långt. Men så fort jag tar upp och läser den så bara svacka känsla, ni vet. Så nu har jag erkänt mig besegrad. Den här måste flytta. Okej, snart är vi klara. Sen har vi 2 stycken böcker som jag läste nyligen. Och som jag vet att jag inte vill ha kvar. En som jag köpte i år faktiskt. Bärarna av Jessica Schiefauer. Jag blev ju väldigt besviken på den här. Det är hennes första vuxenroman. Jag gillar ju hennes ungdomsromaner. Den här, det funkade inte för mig tyvärr. Lättläst, ganska snabbt gick det att läsa dem. Men nej, det gick inte så bra. Så den här behöver inte vara kvar. Jag vill inte ha kvar den. En annan bok som jag också läste väldigt nyligen. Testamente av Nina Wähä. Och jag blev inte så golvad som som alla andra verkar ha blivit av den här boken. Jag har gett den en chans, jag har läst den, jag förstår varför alla gillar den, eller varför många gillar den, jag förstår verkligen. Den är ju väldigt, väldigt välskriven, otroligt bra skildrat. Men jag gillar den inte och därför så behöver den inte vara kvar. En annan bok som jag också läste och inte alls gillade, och den här blev jag lite provocerad av, för den var otroligt dålig och jag blev så här: vad vill den här boken mig? Varför ska jag veta det här? Jag kände inte att jag fick någonting av den, och det är 2 sekunder i Baron Hemmings liv av Rachel Joyce. Hörni, nej, det här var inte alls jättebra bok. Jag gillade den inte alls. Jag fattade inte den. Jag bara, ingenting made sense för mig faktiskt. Jag förstod inte. Så den ska inte vara kvar och ta upp plats. Så, sista boken hörni. Nu så. En bok som jag också har läst i år tror jag. Måste det varit. Ja, och jag trodde jag hade andra förväntningar på den än vad man borde ha eller någonting. The Returned, Återvändarna av Jason Mott. Där de döda börjar komma tillbaka igen. Jag trodde det skulle vara... Den är helt okej. Jag tyckte den var helt okej. Värd att läsa. Den gav i alla fall någonting. Jag då tänkte, vad gör man när man liksom förlorar någon, så kommer den personen tillbaka. Vad innebär det? Och sen händer den är väldigt så här samhällskritisk och politisk lagd också. Så den ifrågasätter livet och döden, hur man ser på saker och ting. Så den här tycker jag är värd att läsa. Men den var inte så pass bra att jag vill ha kvar den i mina bokhyllor. Så, okej hörni. Så många böcker blev det, och det känns bra. Jag har möblerat om lite grann i mina bokhyllor. Det blev lite luckor här och där. Men jag tror att det faktiskt är dags att köpa en till bokhylla. Jag behöver nog det. För att få plats med nästa års nya böcker kanske. Och jag älskar ju min bokutmaning Damma A. För det här gör ju att majoriteten av de här böckerna är ju böcker som har liksom legat och väntat på att bli lästa. Jag läser dem och då inser jag att det här är inget jag vill ha kvar. Och därför så, istället för att de ligger där och tar plats. Jag vet inte, hur tänker ni kring Unhowl? Liksom att ge bort böcker eller så. Brukar ni göra det? Jag gör ju det. Nu vet jag ju att många av de här deckarna i alla fall ska iväg till personer som jag vet kommer uppskatta dem. Resten går till second hand. För att jag personligen uppskattar att gå till second hand och köpa böcker. Jag älskar det. Jag älskar att gå och köpa second hand böcker. Kolla vilka böcker som finns där. Vilka böcker som folk inte vill ha i sina bokhyllor och lämnar. Och sen så tycker jag om känslan av att de här böckerna kommer få nya hem av folk som är nyfikna eller uppskattar dem mer än vad jag kommer göra. Så det är en härlig känsla. Dels så blir det rent och fint i hyllorna, och dels så vet jag att de här böckerna kanske hittar läsare som uppskattar dem mer än vad jag gör. Men prata med i kommentarsfälten om just Unhowl. Är ni emot eller är ni för? Hur brukar ni göra? Vi hörs i kommentarsfälten. Glöm inte att ge mig en tumme upp och prenumerera gärna på min kanal om du inte redan gör det. Ha det så bra. Hej då!